klart att det är hårdare krav på kvinnor. Det är klart att kvinnliga politiker granskas hårdare än män. Det kan ju en idiot se. Det är klart att det är ett problem att kvinnliga politiker får frågor om hur det är att kombinera livet som mamma eller familjelivet med att vara just toppolitiker. Medan manliga politiker slipper de frågorna eftersom de bara är politiker. Klart att det är ett stort problem med alla de här männen som har fått sina jobb just på grund av att de är män. Som ingen någonsin skulle få först och fråga varför de har fått dem. Men jag tror ändå inte att det är det det handlar om i det här fallet. Jag tror det handlar om att Mona Sahlin lyckats framstå som totalt jävla oseriös i varenda sammanhang. Jag litar inte på Mona Sahlin. Jag menar, om det hade varit så att det hade att göra med att hon var kvinna, då borde det där raset ha kommit direkt när hon blev partiledare. Det gjorde det inte. Det kommer nu efter något hatteri i något regeringssamarbetesdiskussion. Man litar inte på henne. Jag gör inte det i alla fall. Det har jag aldrig gjort. Man vill kunna lita på sina politiker. Jag har ingenting att göra med att hon är kvinna. Jag litar på Margot Wallström. Jag litar på Gudrun Schyman. Jag litar på Nyamko Sabuni. Jag litar på Maria Wetterstrand. Det är inte så ofta jag håller med dem, men jag litar på dem. Jag litar på dem när de säger saker jag inte håller med om. Säg inte att jag vill ha politiker som är några helgon. Tvärtom. Jag tycker det är bra om politiker tar en sup för mycket någon gång. Jag tycker det är bra om politiker kör för fort någon gång ibland. Jag tycker det är bra om politiker till och med fifflar lite grann. Betalar barnvakten svart. Visar ju bara att de har lite koll på det och vara människa. Problemet jag har, det är politiker som lever som vanliga människor och sen låtsas att de inte gör det. Och ovanpå det sen är totala populister och gör precis vad fan som helst för att framstå som folkliga och härliga. Jag litar inte på politiker som rappar i tv. Jag litar inte på politiker som dansar med barnprogramskurser. Jag litar inte på politiker som svarar på frågor om sin rakade pung. Jag minst av allt litar jag nog på politiker som skriver kärleksbrev till sina favoritmusiker på kultursidan i Expressen. Och det spelar ingen roll om politikern råkar heta Mona Sahlin eller om han skulle heta Fredrik Reinfeldt. Eller om artisten då är Bruce Springsteen eller i Fredrik Reinfeldts fall Rebel Da Bass. Inte för att jag tänker rösta på honom heller. Jag litar inte på någon av dem. Fredrik Reinfeldt kallade 22-åren av sina gamla moderatkompisar. Det säger väl